Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att göra någonting som vi alla älskar, och det är att öppna den här månadens Look Fantastic. Jag hade hoppats att månadens limited edition box, som är Omorawitzia, nu vet det där polska märket som jag aldrig kan uttala, att den skulle ha kommit vid det här laget, men det har den inte. Så idag får ni helt enkelt klara er med den vanliga boxen. Och det här är alltså, vad blir det då? Maj månads Look Fantastic box. Och jag vill bara påminna om att jag alltid lämnar en reklamlänk nere i beskrivningen om det är så att ni vill öppna era egna Look Fantastic boxar. Och då tjänar jag lite pengar varje gång ni beställer en box eller startar en prenumeration. Och det är som sagt en prenumerationstjänst som kostar pengar varje månad, och ni får hem en goodie med massa härliga grejer. Och jag får många frågor jämt vilken box ni tycker är, eller vilken box som jag tycker är bäst. Det är obviously Look Fantastic. Jag älskar mina Look Fantastic boxar. Men vill ni se den Omorawitzia limited edition boxen, så kommer den snart, förhoppningsvis nästa vecka. Och om ni undrar vad jag har på ögonen idag, så kommer ni att bli chock. Men det får ni också se antagligen nästa vecka. Alltså, älskar den här ögonskuggan. Oh, it's the best. Ni kommer tycka att det är sick. Sick, sick, sick. Men nu tycker inte jag att vi skjuter upp det här, utan nu öppnar vi boxen. Och den här månaden är den orange. Den här är så jävla snygg. Jag älskar färg, som ni ser på mina naglar. Och jag älskar allting som är skrikigt. Och detta är onekligen skrikigt. Först upp så är det alltid den här lilla broschyren som berättar vad vi får i boxen. Men den brukar jag läsa efteråt i lugn och ro. Sedan får vi alltid med, det är en av de bästa grejerna med Look Fantastic, månadens L-tidning. Och my god, vilken färgsär, du vet, inspiration på hela den här. Svin, snygg brutte, undrar vem hon är. Jodie Comer, nej, är det det? Jag vet inte vem hon är faktiskt, jag känner inte alls igen henne. Det kanske bara är en modell, bara, men ni fattar. Svin, snygg. Där har vi någon som jag känner igen, undrar vad hon heter. Henne känner jag igen, hon är modell tror jag. Whatever. Alltid lika kul att få en L, så himla inspirations. Det ger mig så mycket inspiration, som till exempel det där gröna. Ser ut som mina fuck you-fingrar. Superfina. Nu kör vi igång. Det här är alltså lite krysselpapper. Jag ska bara få upp den här lilla klisterlappen. Och så ska vi se vad som är i boxen denna månad. Jag brukar alltid lyckas hoppa in i någon spoiler, men jag har inte sett någon spoiler alltså. Det första är från Skin Chemists London. Rose Illuminating Glow Hydrogel iPads. Skoj, det här är alltså ett par. Ska vi se här om ni får någon fokus. Min fokus har varit lite off på senaste. Jag undrar om min kamera har fått sig lite stryk. Så jag vill om ursäkt om den är lite off. Men det här är alltså mask för underögonen, för att pigga upp och illuminate. Super super kul tycker jag. Det här är så himla roligt att få. Och det ser ut som att det är ett par. Oj, nu slutar jag sönder packningen. Ja precis, det är det. Det är ett set liksom. One time use. Superbra när man typ ska ut och festa eller vara extra snygg någon kväll. Och i mitt fall kommer du säkert få se de här i en kommande Instagram hudvårdsvideo. Vad har vi här då? Nästa är från märket Mellow. Det har vi fått förut, bland annat de här guldiga mascarorna som jag älskar. Det här är alltså Mellow Cosmetics Lip Pencil i färgen oklart, det stod ingen färg. Men man ser färgen här, den är typ lite brun, typ nude. Superfin, den heter Aria. Så här ser den ut, jag hoppas att ni ser, som sagt, fokusen har varit lite fuckad tyvärr. Superfin färg. Stor chans att jag kommer använda den här, men jag swatchar inte ifall att det är så att jag inte vill ha den kvar av någon anledning. Jag har en hel låda med läpphänder, så egentligen borde jag inte öppna några fler. Men superkul, älskar läpphänder. Och kul tycker jag att Look Fantastic skickar ut den i en färg som faktiskt folk kommer att använda. Då är det större chans än om man skickar ut en femte röd det här året, vilket Look Fantastic sällan gör. Så jättekul tycker jag. Och som sagt, allt jag testat från det här märket Mellow, vi har fått det några gånger innan, har varit perfekt. Den har passat så bra till dagens lilla look. Nu ska vi se här. Nästa produkt är ifrån Vella. Det är alltså hårmärket Vella Professionals. Invigo Nutri Enriched with Goji Bear Deep Nourishing Mask. Det här är alltså en mask, vilket jag antar är för håret. Och jag älskar hårmasken. Jag har en väldigt, väldigt, vad ska man säga, hållbar. Mitt hår mår väldigt, väldigt bra. Men det är ofta ganska torrt.
och inte skadat, men det blir ju skadat av att vara torrt och inte ha fukt. Så det här är alltså djupt närande mask. Det står till och med på ryska här som jag inte kan uttala. Så, mycket kul, superbra. Den här vill jag lukta på, för den här kommer jag garanterat att använda. Mm. Luktar verkligen super super gott. 30 ml, ganska gott. Jag kan tänka mig att det här är ungefär 2 användningar för mig, så inga supergrej. Men jag letar alltid efter nya bra fuktgivande masker, så att that's a good thing. Det här är en sån här liten, sån här är det alltid med. Som att det inte ska bli grejer i den. Nu ska vi se. Nästa är, nu ska vi se. Grudge från Mine Tan. Invisible Color Everyday Glow Gradual Tan Color Extender. Det här är alltså någon typ av brun utan sol produkt. An untinted daily moisturizer with a touch of tan. Alltså en ofärgad dagkräm som ger lite brun utan sol. Vilket är fantastiskt, för att jag vet att det är en 30 ml med, så en vanlig dagkräm storlek. Jag vet att det är många som brun utan sola sig som inte brun utan sola ansiktet. Väldigt, väldigt spännande. Jag har börjat brun utan sola nyligen. Jag har ingen bus på mig nu. Jag har lite kvar i nacken som jag inte får bort. Men jag behöver absolut alltid någonting till ansiktet. Så den här ska jag faktiskt spara. Jag brukar inte spara busprodukter, för att jag har inte tidigare busat. Men jag är som sagt sugen på att börja göra det mer. Inte dagligen, men alltså mer ofta. Och då tror jag verkligen att det här är bra. Och jag tror som sagt att det är väldigt bra att använda en sån här produkt i ansiktet. Även om mossarna och det till kroppen är okej att ha i ansiktet, så fixar jag i alla fall inte min känsliga hud i ansiktet, där jag får finnar och sånt direkt. Så att superkul, superbra, supertaggad. Det var länge sedan vi fick en busprodukt också, tror jag. Så att vi som vanligtvis då inte busar behöver liksom inte bli sura att det alltid kommer busprodukter. Jag vet att i Glossybox har vi fått massor utav busdroppar och oljor och grejer. Och det är så här, till slut blir det så här. Vi som inte busar tycker det suger. Men det är lunch, det är lunch. Det är 2 grejer kvar. Nästa är från märket Avant. Det vet jag att de har fått i Glossybox nyligen också. Det är ett väldigt dyrt märke. Det är ett Hyaluronic Facial Serum. Oh! Det här är alltså ett Hyaluronic Acid, som är en sockermolekyl som binder fukt. Ett serum alltså, i tubform, från det här märket Avant. Och jag vet som sagt att Avant är super, super, super expensive. Det här kommer jag testa, men inte just nu, för att jag har packat ner all min hudvård typ. Så jag kommer inte öppna några nya hudvårdsgrejer heller. Men det här är alltså en ett serum som du använder efter att du har rengjort och tonat ansiktet. 8-hour retexturizing och antioxidizing hyaluronic facial serum. 30 ml, det är ett full size. I love it. Jag ska smeta på det på mitt ansikte, men efter flytt. Jag tror att det här är sista grejen. Alltså, gud vad fin färg det här är i så här pastellrosa, pastellorange. Nu ska vi se. Vad är det för någonting? Någonting cream. Okej, jag läser först. Någonting på något språk som jag inte kan prata, antagligen franska. Från märket Polar, Northern Light Smoothing Cream with Siberian Olive. Så här ser den alltså ut. Jag har ju fortfarande inte blankaste aning om vad det faktiskt är. Är det en handkräm? Är det en nattkräm? Vem vet? Ska vi ta reda på det? Åh nej, nu ska vi se. En rik kräm med vitamin C. Gud vad svårt det var att läsa på den här, för det är så här blank, du vet. Med vitamin C. Som lämnar en, aha, nej, med vitamin C som har 100% naturliga salicylic acid som hjälper mot bland annat finnar, acne, R. Visibly improves the quality of the skin. Resultatet alltså, skin är, the skin, huden alltså, ger en mer radiant, smooth och hydrated and protect against pollution. Det här är alltså en kräm till ansiktet som ska släta ut, ge mer lyster och vara allmänt god. Jag hatar sån här jävla folie, sån här, för att de går inte läsa på. Superspännande, konstigt tycker jag, fast det är klart, det var ju 2 olika då, ja. Spännande, den här kommer jag också klara, Northern Light, och det är 25 ml. Det är inte dumt alltså, en dagkräm är ju oftast 30, mellan 30 och 50 ml. 30 ml ser jag som ett full size, precis som serumet. Så att I'm very excited about this smoothing cream alltså. Den här får jag testa, absolut. Jag använder ju salicylic acid redan och jag gillar det. Men kanske är värt att ha i sin kräm. Gud, vilken bra box. Var det någonting som jag sa att jag inte ville ha kvar? Nej, jag tror inte det. Nu ska vi se här.
Serumet, perfekt. Den sista krämen, amazing. Brun utan solgrejen var väl okej. Jag hade klarat mig utan den här. Men som sagt, jag har ju börjat busa mig. Så den kommer jag lägga kvar i alla fall ett tag till. Vella, som sagt, 2 användningar. Inget superbig, men alltid bra, det är sånt som går åt. Jag gillar de här små maskerna, det blir en kul Instagram-video och man brukar kännas väldigt återfuktad. Läpppennan, fin, bra färg från ett märke som jag bara tycker positivt om. Så att 5 supervin, win och en helt ok. Alltså det här är den bästa boxen på ganska många månader tycker jag. Vilket är kul, det är sällan jag blir besviken ifrån Look Fantastic. Men det var någon, undrar om det var förra eller om det var förra, då var jag okej nöjd. Men det var första gången som jag blev lite besviken ens på väldigt väldigt länge. Och nu känns det som att jag är tillbaka på toppen igen. Vilken av grejerna tyckte ni var roligast, vilken har ni sett mest fram emot att få? Skriv gärna det ner i kommentarsfältet. Följer ni Look Fantastic igen eller liksom prenumererar ni eller tittar ni på videorna för att ni vill få lite av unboxing feelingen ändå? Men ni gärna lämna en kommentar här nere så att jag vet lite var ni står på Look Fantastic. Glöm inte bort att jag har en länk nere i beskrivningen. Tack så mycket för att du tittade på dagens video. Ha en fantastisk dag och sen syns vi igen i min nästa video. Bye!